Ja, men hur är det, Salsman och Sampe, och välkomna till en ny liten video. Idag ska jag och Falken, hallå? Hallå, tjena. Vi ska köra så här Photoshop... Vad fan ska man säga? Den som photoshoppar bäst bild, eller typ roligast. Ja. Alltså typ Photoshop Challenge, eller jag vet inte, skitsamma. Vi ska photoshoppa varandra, han ska photoshoppa mig, jag ska photoshoppa han. Alltså en bild på honom och så här photoshoppa in lite roliga grejer och så vidare. Sen ska vi lägga upp båda bilderna på Instagram och kommentera vem som gjorde snyggast bild. Bilden får upp i typ 10 minuter någonting. Och den som kommenterar, eller den som får mest kommentarer om att... Eller den som liksom får mest så här typ, ja men Falkens bild... var snyggare, eller Sampes bild var snyggare. Ja, den får använda den. Eller nej, det blir jätteknöligt, vänta. Jag kommer lägga ut båda våra bilder på Instagram i 10 minuter. Och om folk skriver att typ bilden jag gjorde var snyggare, om fler skriver det, då kommer Falken behöva använda den bilden jag gjorde på honom som YouTube-profilbild, eller avatar man ska säga, i en dag, 24 timmar. Bilden kommer vara väldigt snygg, kan jag säga. Ja. Så det är det går ut på, helt enkelt. Så det handlar om, alltså det är ni som bestämmer. Ni på Instagram. Så följ jättegärna med på Instagram, så får jag veta det. Nu har jag redan gjort det när ni kollar på det, men skitsamma. Vi kör nu ändå. Så glöm inte att tumma upp den här videon. Hashtag att, nej ska jag bara. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och nu kör vi helt enkelt. Ja, vi får då 5 minuter på oss att photoshoppa. 5 minuter blir bra, eller? Ja, yes, det blir skitbra. Klockan blir skitbra. Är 35 nu, så ska vi bara starta? Ja, vi kör. Nu kör vi. 3, 2, 1. Fan, alltså jag vet inte. Okej, jag vill bara säga att både jag och Falken suger på photoshopet där, just det. Jag måste börja med det här. New, oh, shit. 500, så. Ta, fan vad svårt, alltså jag orkar inte. Jag hittar bättre. Nej, fuck, min dator är så här. Ja, fuck det. Alltså jag vet inte, jag kör först. Oh, vänta, jag har en fett fin bild. Alltså riktigt, riktigt fin. Nej, vänta, min dator är så här fuck up. Och den öppnar så här konstiga grejer. Ja, oh, fuck. Åh nej, vad händer nu? Min dator... Vad händer? Jag vet inte alltså. Jag kan inte dra in bilden i Photoshop. Du måste klicka på open, där uppe i vänsterhörnet. Vad är det här? Vad är det som händer med min dator? Det är något fucked up. Nej, vad fan händer nu? Oj, nej, nu blir den ännu mer fucked up. Nej, jag råkar kryssa ner allting, fuck. Jag öppnar, alltså, jag råkar öppna San Vegas. Alltså, min dator är helt så här. Vad händer? Nej, jag har full pre... Eller, fan, alltså, det här blir kaos. Det här är jävligt kaos. Vi kör. Men vi kör. Okej. Okay. Jag får riktigt min lampa, alltså. Mitt Photoshop är borta. Jag är helt seriös. Ja, men är det ett fucking joker? Jag får bara om. Men vi stoppar då. Vi stoppar tiden. Ja, nu stoppar vi tiden. 37. Ja, jag har 2 minuter på mig. Alltså, var det när jag dampade mitt tempo eller? Vi stoppar bara. Se till när vi kör igen. Ja, vänta. Jag måste gå tillbaka så jag var... När skulle vi sluta? Ja, men vad händer nu? Jag vet, nu min dator, alltså jag... Okej, okay, vi ser att vi har typ såhär 4 minuter på oss nu, så vi kör till 45, okej? Okay? Okej, okay, yes. Ja, 3-1, fuck den här tiden, det blev lite banana. Where are you? Alltså nej, jag blir fan inte nöjd nu. Alltså verkligen jag i alla fall är bra på Photoshop, så nu får ni säga väldigt cool grej. Ja just det, Matte och Johan, eller Killa, vi kollade lite på er där. Ni photoshoppar liksom youtubers, och vi tog lite idé av er, helt enkelt, så... Nu vet ni att vi tog igen det. Fan, vad ska jag ha för något mer? Alltså nej, ja vänta, nu går inte fan, kan inte jag vara igen. Googla på det, ska vi se vad vi hittar för coolt. Den där var jävligt snygg också, den här tar vi. Folk kommer bakom till, vad gör du? Alltså jag suger också, alltså jag, och grejt, man måste göra det snabbt också, det är det som är grejen. Ja, det är det som man måste sitta på typ. Ja, den där får bli skitbra, jag är jättenöjd, eller inte, men det blir skitbra. Och nu kommer den, oj vad fan hände här? What the fuck? Alltså nu är min dator så här, nu är den efterbliven. Åh herregud Falle, jag hittade den absolut finaste bilden på dig. Det är så. Ja, alltså det är så. Nej, jag är fan inte nöjd alltså, jag vet inte, jag har gjort ett collage typ. Alltså, vad fan? Alltså Matte och Johan, eller vilka är det? Det är väl typ Bamster och Johan. Ja, shit. De är ju... Det är de som är, ja. De är kingsen. Hur fan kan ni vara så jävla bra på Photoshop? Johan, skriv jättegärna, kan du säga... Kan du dra en sån här Photoshop tutorial med mig i Falle? Den där går upp där. Vi söker såhär Falken TV. Oj. Varför kom jag upp där för? När man söker på det? Vad fan? Varför kom jag upp för? Söker man på Falken TV.kula kom jag upp. Det är en bild jag vet är jävligt fin på det. Alltså jag är fan fett rädd. Vad fan har du gjort med mig alltså egentligen? Du har gjort något så här jättekonstigt. Alltså vinner du? Okej, okay, ska vi nöja oss? Okej, vi nöjer oss. Jag tror jag är hyfsat. Ja. Okej, okay, bam! Du är klara. Okej. Okay. Ja. Jo! Ska vi
skicka en glas till varandra då. Ja, vi gör det, vi gör det, vi gör det. Alltså jag har en feeling av att du tog mig så jävla hårt. Nej, alltså jag hade ingen plan. Vad fan är det här? Åh nej. Åh nej. Du hade ju så här massa bilder. Ja, jag vet, jag gjorde ett collage, jag sa ju det. Men vad fan. Åh nej. Den här bilden tog jag för typ 3 år sedan. Jag vet. Åh nej, vad fan har du gjort? Hur gjorde du där? Vadå? Med ansiktet, eller vad fan har du gjort för något? Det är rynkor typ. Jaha, åh nej. Åh, alltså jag, nej. Ja, okej, ska vi nöja oss med det här? Ja, jag menar. Ja, okej, nu ska jag bara, ja men vi gör det, vänta. Nu ska jag bara lägga ut på Instagram här, alltså jag är fett nervös. Jag är fett nervös. Ja, men jag har känslan. Fem minuter. Ja. 5 minuter. Sätt in den uppe. Du kommer vinna lätt. Folk kommer se att det är jag på tvåan och då kommer de vilja bara tvåan. Ja, det är fan sant. Ja, men det är ju så. Vilken bild är snyggast? 1 eller 2? Kommentera. Nu lägger jag ut den. Åh nej. 3, 2, 1. Måste jag kolla. Ha den här som YouTube-grej i en dag? Alltså. Åh herre. 1. Yes. Nej. Han kanske menar 1 att han var liksom först och såg bilden. Ja, eller nej, jag vet inte, hoppas inte det. Det är två kommentarer. 1. Nej. Yes. Nej. Ja, det står 2-0 till mig, eller vad ska man säga? Jag vet inte. Nej, det är GG. Nej. Sampen. 4 stycken på ettan. En till på ettan. Alltså, kolla, alla vad kommenterar ett. Alltså jag är så jävla nöjd. 10 kommentarer. Alla skriver ett. Nej. Alla skriver ett. Alltså vad är det här? Det är dags att byta bild nu alltså. Det är inte över. Falken, aka Faller, han är också YouTuber om ni inte visste. Så Nicky Kullinas kanal, kommer länka i beskrivningen. 9 olika personer har kommenterat och alla har skrivit ett. Det är RIP. Det är RIP. Du fick en till etta. Grattis. Nej. Du fick en till etta. Alltså. Nej. Ja, men du har ju vunnit. Det är GG. Det är bra match, Ampe. Ja, det är bra match. Gör en till sån här, då jävlar ska du veta. Då kommer jag alltså. Då jäklar alltså. Falken kommer då ha den här bilden på sin YouTube-kanal, alltså som avatarbild, alltså typ profilbild. Och den kommer sitta där i ett dygn, 24 timmar, så... Det är bara att skicka bilden på Skype alltså. Ja, jag gör det på en gång alltså. Ja, fan god folk, det var allt för den här videon, hoppas du diggar den på något sätt. Den blev lite fucked up, för vi suger på Photoshop, vi suger på allting. Men, det är nice. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni diggade videon. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni redan gör det. Sen får ni gärna kommentera något annat vi kan göra, såhär, Photoshop eller något typ annat såhär grej. För vi suger Photoshop. Och ja, det vet vi redan om. Det är ingenting ni behöver säga då. Sen får ni inte glömma att checka in Falle, aka Falkens kanal, finns i beskrivningen. Gå in och lägg en sub helt enkelt, så kommer han för Ludse i sub. Det vore fett nice. Jag skojar bara. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace out. Ha det bra.